Åre Bro. Vi kommer att hälsa på er den 15 december. Hoppas ni kommer då också. Det är Conventum. Vi har spelat där på Metallsvenskan. Det har varit skitkul de gångerna. Så jag hoppas vi syns igen. Så ska jag gå och duscha och dricka öl. Jag luktar lite illa. Hej då.